Riskerar det svenska skogsindustriklustret att gå sönder? Det är en av huvudfrågorna i dagens EFN Råvaror. Men förutom skog ska vi också prata om fläsk, kaffe och kanske nämna guldet som är upp 4% på en vecka och därmed veckans råvaruvinnare. Sojabönor och kaffe finns bland de senaste dagarnas förlorare. Däremot det sistnämnda pratade vi om på EFN häromdagen i ett färskt inslag om matpriserna. Så här lät det resonemanget. Det är kaos på kaffemarknaden just nu. Det är extremt svårt för röstarna att få tag i kaffe och priset har gått upp ungefär 30% bara senaste månaden. För det var på väg ner och nu har det vänt upp. Så det är en otroligt svår bransch att vara och navigera i. Dessutom ska vi prata mer om köttpriserna alldeles strax där trenden har varit stigande. Så här säger Åsa Lannart Öberg på Jordbruksverket. Priset kommer vara högre och man kanske får hänga på låset lite grann eller när det blir leveranser av kött i butiken för att få det man vill ha. Mm. Så kanske man kan sammanfatta det, tycker jag. Och att det inte är så himla lätt kanske att hitta importerade alternativ heller. Mer om kött sist i programmet. Nu ska vi snacka skog. Oskar Lindström är en av bidragsgivarna bakom en färsk analys från Danske Bank. Oskar, där det pratas, vågar jag kalla det en perfekt storm som faktiskt på något sätt hotar den svenska eller det nordiska skogsklustret? Både ja och nej. Vi pratar, hotet just nu är cykliskt framför allt. Vi har svag efterfrågan i Europa och det drabbar ju hela ekonomin, så det är inget specifikt för skogsbranschen utan det är ett generellt ekonomiskt situation. Sen har vi överkapacitet inom vissa segment. Dels har det kanske investerats lite för mycket i ny kartongkapacitet under covid och precis perioden därefter. Idag så finns det för mycket helt enkelt. Och sen är det framförallt i Kina som både utbudet har ökat samtidigt som efterfrågan minskar. Och det leder till att överskottet delvis hamnar här i Europa. Och sen som lök på laxen så har vi två saker då. Dels Trumps tullar som gör att en del av de volymer som annars hade kunnat avsättas i Nordamerika också kommer tillbaka till Europa och sätter press på priserna här. Och sen det som har varit räddningen ofta för svensk skogsindustri när det har varit lågkonjunktur, det har ju varit den svaga svenska kronan som på något sätt har räddat oss. I synnerhet jämfört med Finland som är så att säga de europeiska konkurrenterna. Den här gången så har den gått i andra riktningen. Så det är liksom lite extra tufft i den här konjunkturen. Om det är en perfekt storm, det skulle ju kunna vara värre än vad det är. För det är inte domedagsstämning på något sätt. Utan det är väl mer det här att vi är tredje året nu utan någon återhämtning i konjunkturen och för den här sektorn. Om man tittar på börsen så har vi väl också ett par år känns det som med ganska stagnerande aktiekurser. Kanske inga ras men sidledesrörelser. Och vinstutvecklingen är väl inte heller jättestark i den här branschen. Nej, inte så konstigt med tanke på tittar vi på den här sektorn som är det, vinsterna är upp från så att säga, nivån 2023 som var när de åkte i backen efter den här fantastiska året 2022 när man tjänade pengar som tusan på höga europeiska energipriser. Och visst, de har kommit upp lite grann från den nivån, men det är svagt. Vi trodde att det skulle bli en återhämtning 2024 och det trodde vi någonstans fram till sommarolympiaden i Paris. Och sen efter det så liksom klappade det ihop och så tänkte man 2025 blir året då vi får återhämtningen. Och det här året så trodde vi väl på det fram till slutet av februari. Om ens det. Nu vågar vi inte hoppas längre att slutet på året ska bli någon slags räddning. Andra halvåret. Jag ska inte säga att folk har gett upp helt och hållet, men det kommer att bli tufft. Vi ser hur priser åker ner nu. På massa, på containerboard, på sågade trävaror. Nu tror jag inte att de har så mycket fallhöjd för att kostnaderna är fortfarande relativt höga. Men priserna kommer komma ner och det kommer nog gå sidledes. När vi snackar fastigheter i andra program så brukar vi ibland skoja om att den amerikanska 10-åringen styr hela branschen. Kan jag säga samma sak om kinesisk massapristermin för skogsaktierna? Ja, kortsiktigt så är det ju så att ska de här aktierna gå upp, då behöver man se att massapriset är på väg upp. För det är liksom benchmark-produkten som allting bygger på.
Den ledande indikatorn där, det är hur terminspriset för långfibrig sulfatmassa handlas på Shanghai-börsen. Nu är det så här, man ska inte läsa in en enskild vecka för att det är en futuresmarknad i Shanghai. Men någonstans ses det ändå som en indikator på vad liksom smart money China, hur de ser på massamarknaden. Så att jag brukar säga att vi behöver se en uppgång där för att vi ska kunna se en uppgång för skogsindustriaktierna även här i Norden. Och tyvärr är den marknaden ner. Du säger smart money och jag förstår att det handlar om spekulanterna, men motsatsen är ju min bild av Kina som inte alltid vinstdrivande, att man ibland tar förluster för att vinna marknadsandelar. Är de här massapriserna förenliga med lönsamt företagande i grund och botten? Nej, de som handlar här, det är ju handlare så att säga, på Shanghai-börsen. Tittar vi på pappers- och massamarknaden i Kina så råder det överkapacitet där. Man har förbyggt sig helt enkelt. Så att om vi ibland klagar på att nordisk processindustri eller basindustri bygger för mycket och inser de inte att det inte finns efterfrågan och så här, då kan man verkligen bara titta på Kina för att få ett exempel på hur det skulle kunna se ut, och det är mycket värre. Så att de har byggt för mycket kapacitet samtidigt som vi har en svag kinesisk marknad som dessutom har problem med att exportera sin överkapacitet till USA som man har gjort tidigare, och man försöker exportera till Europa. Men det är klart, även här stöter de på patrull. Så att det gör att pappers- och massapriserna är låga i Kina. Det är flera röster som uttalar sig i er färska branschrapport. Jag läser bland annat om att det finns en utbredd förhoppning om att de här priserna har bottnat ur eller nått en botten. Innebär det att de kommer vända upp, eller kan man tänka sig en liksom sidledesformation i det här läget? Ja, jag tror ju också att de har nått en botten, av den enkla anledningen att vi ser att marginalerna för de svagare aktörerna, de är på noll nu. Och jag skulle tro, utan att känna till lönsamheten just nu för kinesiska privatägda operatörer, att de förlorar pengar, många av dem just nu. Så att det är svårt att se ytterligare nedsida i priserna för massa. Samtidigt är det svårt att peka på vad det är som skulle kunna få de här priserna att gå upp i närtid. Jag vet att det finns konsultfirmor som tror att det kommer att finnas bättre förutsättningar mot slutet av året för att kunna se prishöjningar. Och vi har faktiskt sett dem på kortfibrig sulfatmassa, alltså gjort på eukalyptusträd. Där har det annonserats och fått igenom först $20 prishöjning i Kina, och nu försöker man trycka igenom ytterligare $20 i Kina. De har annonserat $80 i Europa. Så att man skulle kunna säga att där har ju faktiskt i alla fall försöken att höja priserna börjat. Sen kan det ta ett tag innan den långfibriga sulfatmassan följer efter. Ska jag ligga vaken på nätterna och drömma mardrömmar om eukalyptusträd? Är det liksom, det är skämtsamt formulerat, men är det ett riktigt hot mot den svenska skogsnäringen på 100 års sikt? Ja, men det är klart att det är ett hot. Någonstans så är det så att konkurrenskraften bygger väldigt mycket på vad du har för fiberkostnad i en pappers- och massaindustri. Och man brukar ju säga att eukalyptusträden är mogna på 7 år. Våra barrträd tar 70 år eller mer kanske innan de är mogna. Så att de har en enorm kostnadsfördel nere i södra hemisfären. Samtidigt så att de kan i dagsläget inte göra alla produkter som man behöver långfibrig sulfatmassa till. Om jag liksom lite nördigt, så långfibrig sulfatmassa har långa starka fibrer. Det är klart, ska du göra hushållspapper eller andra typer av papper som inte ska gå sönder när du använder det, då vill du kanske ha de här starka fibrerna. Ska du göra tunna papper som kan gå fort genom en pappersmaskin och så vidare. Så det finns vissa applikationer där man behöver långfibrig sulfatmassa. Så att det kommer nog inte förändras över en natt. Men det är klart att den tekniska utvecklingen fokuserar ju på att hela tiden försöka flytta den gränsen för vad man kan använda kortfibrig sulfatmassa till. Så att det är väl ingen mardröm, och det är inte det stora hotet mot svensk skogsindustri tycker jag på kort sikt. Men på lång sikt är det absolut någonting vi behöver tänka på. Mycket snack om Kina nu. I Brasilien har man anat en massaprisvändning, eller hur? Hur viktigt är det? Ja, men det är jätteviktigt. Vi fokuserar väldigt mycket på den långfibriga sulfatmassan, men det är ju den lilla marknaden. I den stora marknaden här, det är ju den kortfibriga sulfatmassan. Så att det blir ju väldigt viktigt att se att om den rör sig uppåt så
förbättrar det möjligheten att höja även på långfibrig sulfatmassa. Och ge mig nu, ursäkta en dum fråga, vad gör jag med vilket så att säga slutprodukt? Kortfibrig slutprodukt? Kortfibrig ger dig bulk. Som du vill ha ett tjockt papper och mjukt papper. Långfibrig ger dig styrka. Så om det är av någon anledning behöver ett starkt papper, det kan vara att du ska göra till exempel en förpackning som ska hålla att vikas väldigt många gånger utan att spricka och så vidare. Jättelärorikt. Vi måste nämna tullsituationen i USA. Jag vet inte om det är för tidigt att dra några riktiga slutsatser än, eller hur går dina tankar kring det? Det känns ju som att man kan aldrig riktigt säga att nu vet vi hur det kommer att bli i USA. Och det gäller även på pappers- och massamarknaden. Tar vi på sågade trävaror, någonstans kanske svenska bolag brukar exportera upp mot 10% av sin produktion till USA. Det varierar från bolag till bolag. Där har i dagsläget europeiska sågverk 0 tull. Därför att det pågår en utredning där man ska utreda om sågade trävaror är en strategisk produkt för USA. Om det visar sig att det är det, ja, men då ska de kunna sätta höga tullar även på europeiska trävaror. Så där har vi i alla fall i dagsläget 0% tull. Vi kommer väl få reda på det här, det sägs senast i november. Men våra viktigaste eller främsta konkurrenter här, det är ju kanadensarna. Och de har sedan tidigare en beef, om man får säga så, då, eftersom det är råvaruspecial här, med USA. Så att de har antidumpingtullar som gäller just nu. Och de har man höjt från ungefär 15% till 30-35%. Så där har vi en fördel. Tittar vi på massa däremot, då är det omvända. Det är 0% tull mot kanadensisk massa, men 15% tull mot europeisk massa. Och sen så var det brasilianarna som Trump inte gillar, regeringen i Brasilia. Där införde han, jag tror i princip, det var någon så här fantastisk siffra, 80% tull eller någonting. Men det insåg man att det gick ju inte, för då skulle du inte kunna producera toalettpapper i USA. Så att då tog man bort det där. Så att det är hela havet stormar just nu. Och de flesta verkar bara känna så här, vi gör inga drastiska förändringar, för vi vet inte hur det kommer att se ut riktigt än. Och man vill inte tappa marknadsandelar i USA. Om vi ska backa tillbaka dit vi började då, innan vi faktiskt återkommer till biff i det här programmet. Då tar jag med mig att vi väntar på en vändning på massapriserna i Kina för att få den kortsiktiga signalen. En mer långsiktig i form av USA, fortfarande väldigt svårt och förvirrande. Hur mår de svenska bolagen då? Du nämnde att de har investerat väldigt mycket. Är det väl utrustade bolag i alla fall, eller väl förberedda bolag att möta bättre? Ja, men generellt sett är de det. Om vi pratar om två sidor av att vara välutrustade. Det ena är själva maskinparken. Och där har de har inte det har varit rätt bra år, så man har inte snålat på underhåll på något sätt. Och flera av dem har gjort stora investeringar. Så att man har delvis i alla fall rätt nya maskinparker. Och sen har man också generellt sett starka balansräkningar. Så att det är inte så att liksom 3 år av, ska vi kalla det, seg konjunktur är någon fara för dem. Det är snarare så att flera av de här bolagen tittar på, med Holmen gör redan aktieåterköp. Och sen har vi både Billerud och SCA som i dagsläget inte gör det, men där det är en fråga som diskuteras på marknaden. SCA har gjort väldigt stora investeringar väl. Det här skulle kunna ligga bakom den pucken om man vill hoppas. Ja, men i princip sedan de spann ut Essity, om man får säga så har ju SCA gjort stora investeringar. Det är det de har använt kassaflödet till. Man gjorde först den stora investeringen i massabruket i Österland och sen den andra stora investeringen som man håller på att rampa upp just nu och som var en anledning till att det gick så bra för dem i andra kvartalet. Det är nya kraftliner-maskinen i Obbola. Men man har liksom inga stora investeringar, strategiska investeringar godkända helt enkelt. Så att det ser ganska tunt ut på investeringssidan. Och det tyder ju, och de själva säger att de fokuserar på att rampa upp de här investeringarna som de har gjort. Så att det tyder på att det finns förutsättningar för väldigt goda kassaflöden. Perfekt storm eller inte, i alla fall ett ruskigt oväder, men väldigt välrustade bolag när vinden mojnar, eller vad säger man? Så skulle man kunna säga, ja. Stort tack Oskar Lindström för att du kom hit. Väldigt intressant. Och för er som väntar på köttavslutningen så kommer den att fortsätta nu. Den handlar alltså om prisuppgångar framförallt inom nötkött som bland annat följer en avtagande vegotrend. Åter till Åsa Landhard Öberg.
Trots att vi har haft stigande priser på mat, och våran slutsats är att dels att människor kommer tillbaka till lite den typen av kost man hade innan vegotrenden var liksom som hetast. Att det är som alla trender, att de har en väldigt intensiv period och så kanske det klingar av lite grann. Så att lite mer tillbaka till tiden före 2017. Sen tror jag också att människor generellt har vant sig vid de här höga matpriserna. Pristrenden har inte varit densamma för exempelvis fläsk, men för nötkött kan vi få vänta ännu ett tag på ett avbrott i fördyringen. Även om producenter tycker idag eller om någon vecka eller en månad att nu kommer jag satsa för att det är bra priser och jag tycker att det ser positivt ut, så kommer det ta tid. Det tar ju 3 år innan vi har en ökad produktion. Det ska man vara medveten om. Det enda sättet vi kan få en ökad produktion nu, det är genom att slakta ut fler kor, och då blir det ännu värre effekter eller ännu större nedgångar i närtid. Och så att under 2025, det kommer att vara ett minus på produktionen när vi summerar hela 2025. Det säger Åsa Lannhard Öberg som intervjuades av Anna Stjernqvist. Själv heter jag Gabriel Mellqvist. Tackar för mig och för att du tittar på EFN Råvaror. Vi ses igen om en vecka. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Tillförordnad ansvarig utgivare i tjänst är Erik Emanuelsson.